Att svaret är ja. Då övergår vi till socialförsäkringsutskottets betänkande 18, ekonomisk familjepolitik. Och första talare här är Josefin Malmqvist, Moderaterna. Varsågod. Talman. Du som misstänker att någon kvinna far illa, utsätts för våld i hemmet. Nu är det hög tid att agera. Slå larm. Ring polisen om du misstänker att någon far illa. Nu sitter många kvinnor fast i hemmet med sin förövare och utsätts för våld. Och vi har alla ett ansvar att agera. Kvinnojourer slår nu larm om att våld mot kvinnor och barn i hemmet ökar i spåren av coronaviruset. Kvinnor och barn som lever i en våldsam relation är nu instängda i hemmet. De är instängda med den som slår. De vanliga möjligheterna till andrum, de försvinner nu i spåren av coronaviruset och åtgärderna därefter när samhället nu stänger ner successivt. Äldre och sjuka utgör riskgrupper för coronaviruset, men även våldsutsatta kvinnor och barn far illa till följd av samhällets åtgärder för att stoppa spridningen. Kina, USA, stora delar av Europa vittnar nu kvinnoorganisationer om att våldet i nära relation det ökar. Att stoppa smittspridningen, virusspridningen, det måste ha högsta prioritet. Men vi får inte glömma bort de kvinnor och barn som far illa under tiden. I kristider så måste vi alla hålla ihop. Våra kvinnojourers arbete är viktigt, alltid, men särskilt nu. Staten måste öka anslagen till våra kvinnojourer för att förbättra möjligheterna att skydda de kvinnor som riskerar att fara illa nu. Talman, till dagens ärende. Sverige är ett av världens mest jämställda länder. Detta tack vare att kvinnor har ett av världens högsta arbetskraftsdeltaganden i Sverige. Det är viktigt. För vägen till ett mer jämställt samhälle, det går genom jobbet. Med ett jobb kommer inte bara kollegor möjlighet att önska någon trevlig helg eller att ha semester, få semester. Utan det kommer också en egen inkomst, en lön. Med det möjlighet till självbestämmande, makt över sitt eget liv. Kvinnor i Sverige har en väldigt hög sysselsättningsgrad. Men vi är också föräldralediga, vi vårdar sjukt barn och vi arbetar deltid i större utsträckning än män. För oss som är måna om att kvinnor ska ha samma löneutveckling, karriärmöjlighet och i förlängningen pension som män är det därför viktigt att fundera över hur vi kan hitta reformer för att öka kvinnors arbetade timmar, i vilken utsträckning kvinnor också deltar på arbetsmarknaden. Talman, den svenska föräldraförsäkringen har tjänat oss väl. Kvinnor har tidigt kommit ut i arbete, fått möjlighet att tjäna egna pengar och därför få ökad kontroll och makt över sitt eget liv. Men med nuvarande föräldraförsäkring, utformningen kom till i en annan tid. Och vi menar att det nu är hög tid att den moderniseras för dagens läge. Att i det här läget istället då föreslå att utöka antalet lediga dagar med familjevecka, det menar vi är helt fel väg att gå. Att betala människor för att inte arbeta i en tid när vi behöver fler som arbetar och betalar skatt till vårt gemensamma, det är inte bara slöseri, det är en kvinnofälla. Talman, för den som inte har kommit in på svensk arbetsmarknad är det avgörande att det är lätt att lämna barnen på förskola och att drivkraften att söka arbete är lätta och tydliga. För att stärka arbetslinjen för den som aldrig fått sitt första jobb, inte minst utrikesfödda kvinnor, menar vi att en växling behöver göras mellan föräldrapenning och utökad förskola.
Generösare förskola och kortare tid med föräldrapenning ger drivkrafter att söka arbete. Vi menar att föräldrapenningen för den som inte arbetat i Sverige bör begränsas till ett år. För att ytterligare förstärka arbetslinjen föreslår Moderaterna också att vi ska införa SFI för föräldralediga kvinnor. På så sätt så förstärker vi arbetslinjen tidigare och i förlängningen så gynnar detta inte minst de barn vars föräldrar går till jobbet i förlängningen. Med det så vill jag yrka bifall till punkt 1, reservation 1 och tacka för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, ja, vi debatterar som sagt socialförsäkringsutskottets betänkande om ekonomisk familjepolitik och jag vill börja med att yrka bifall till vår reservation nummer 7. Men vi står givetvis bakom samtliga av våra reservationer. Fru talman, familjen är samhällets viktigaste och mest grundläggande gemenskap. Det lägger ju grunden för hela barnens uppväxt och deras välmående. Eller kanske sätter dem i en utsatt situation. Så starka och trygga familjer är därför en nödvändig förutsättning för harmoniska samhällsförhållanden. Och vår utgångspunkt är att skapa jämlika förutsättningar för en ekonomisk trygghet men också valfrihet och flexibilitet för att varje familj sen ska kunna få ihop sitt eget livspussel. Och utgångspunkten är givetvis att barnets bästa alltid ska beaktas i alla situationer som berör barn. Och det är givetvis också viktigt, framförallt nu under den här krisen, att vi kan skapa en så trygg tillvaro för familjer som möjligt. Fru talman, vi vill redan tidigt skapa så goda förutsättningar som möjligt för både föräldrar och barn. Vi vill därför underlätta för både mamman och barnet i slutet av graviditeten genom att införa 10 dagar med graviditetspenning till alla gravida som vill och behöver varva ner sista tiden innan förlossningen, oavsett om man har besvär eller ej. Dessa dagar ska kunna tas ut valfritt under den sista graviditetsmånaden. Det finns redan graviditetspenning och idag ges en del gravida denna ersättningen, kanske för att det är svårt på arbetsplatsen eller för att hälsotillståndet hos mamman är svårt. Medan andra får välja att ta ut sina föräldradagar i förtid. Beslutet kan upplevas vara godtyckliga och skiljer sig åt utöver landet. Och vi anser istället att alla borde få en möjlighet att minska stressen och belastningen inför förlossningen. Forskningen tyder på att stress kan vara skadligt för barnet och det kan riskera att orsaka komplikationer vid en förlossning eller till och med framkalla en för tidig födsel. Det är därför positivt att även Kristdemokraterna har liknande förslag kring det här, men det är för mig en gåta varför inte fler partier står bakom den här rättigheten. Och det är en gåta varför det inte införts tidigare. I en framtida konservativ regering ser jag detta som en självklar kvinnovänlig reform. Fru talman, Sverigedemokraterna vill också nå en helt flexibel föräldraförsäkring för att värna familjens valfrihet. Att få sitt livspussel att fungera. Till skillnad från Socialdemokraterna som vill in i familjernas vardagsrum och diktera deras livspussel. Och som nu även drivit igenom att EU och Bryssel ska bestämma över vår familjepolitik och fördelning av föräldradagar. Som för det första åtminstone borde vara ligga på nationell nivå. Och i det här fallet, som jag ser det, ligga på familjens nivå att besluta om. Vi vill dessutom utöka flexibiliteten genom att utreda möjligheten att kunna överlåta vissa dagar till mor- och farföräldrar. Det är givetvis viktigt med ett delat föräldraansvar. Men kvoterade dagar utgår inte från familjens bästa och i synnerhet inte barnets bästa utan försvårar och begränsar familjens vardagsliv. Och vi ser att det slår fel ut när dagar förfaller för att den ena föräldern av olika anledningar inte kan ta ut sina dagar. Exempelvis egenföretagare eller i familjesituationer där det kanske råder en tvist och den ena föräldern ej vill utnyttja sina dagar. Detta drabbar framförallt barnet och säger vad man vill om regeringen, men det kan väl ändå inte vara er mening att begränsa och göra det svårt för landets barnfamiljer. Jag tror att regeringen stirrat sig blint på att uppnå en fin statistik och glömt kompassen på vägen.
Fru talman, givetvis vill jag och Sverigedemokraterna särskilt understryka och poängtera att det är viktigt med delat föräldraansvar under barnens uppväxt. Där man gemensamt ansvar för vardagspusslet och allt vad det innebär. Vi lever i en modern tid och så ska det självklart vara. Men regeringens retorik målar upp en bild av att det skulle vara kvinnofientligt och en kvinnofälla att investera tid med sina egna barn. Jag menar att det snarare stressar upp våra mammor och pappor till att tidigare än vad som kanske är barnets bästa återgå till arbete för att passa in i den mall som målas upp och förväntas. Varför ska tid med barnen under småbarnsåren nedvärderas från regeringen? Jag förstår inte det. Utgångspunkten borde väl istället vara att skapa förutsättningar för att föräldraledigheten ska ge så små negativa ekonomiska konsekvenser som möjligt. För att uppmuntra tid med barnen oavsett om man är mamma eller pappa. Istället för att uppnå något med tvång. Vi ser givetvis att långa tider av föräldraledighet eller deltidsarbete kan ge ekonomiska konsekvenser. Men då borde man istället utreda ett system som stärker pensionerna, bidrar till jämställdhet oavsett vem som nyttjar föräldradagarna. Det menar jag bidrar till både valfrihet och jämställdhet på riktigt. Och ett ytterligare sätt att öka den ekonomiska tryggheten för barnfamiljer är att den sjukpenningsgrundade inkomsten som ska vara skyddad längre borde vara skyddad längre än dagens orimliga gräns där max får gå 1 år och 9 månader innan man får ett syskon igen eller återgår i arbete. Givetvis borde denna tid förlängas till 3 år. Fru talman, vår grundinställning är att barnfamiljers välmående är viktigt och att investera resurser i goda förutsättningar för ett trygg start för barn och minska stress för föräldrar är något som lönar sig i längden. Jag tror att den bild som målas upp av regeringen att tid med barnen är en farlig fälla man ska passa sig för inte delas av majoriteten av småbarnsföräldrarna i Sverige utan ses som väl investerad tid där allt inte mäts i pengar. Sen ska vi politiker givetvis skapa bästa tänkbara ekonomiska förutsättningar för tid med barnen där både föräldrar samt även mor- och farföräldrar kan hjälpas åt att fördela tid på det sätt som passar varje familj bäst. Tack fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Martina Johansson, Centerpartiet. Tack, fru talman. Jag vill inleda med att bifalla reservation nummer 3 och står i övrigt självklart bakom de andra reservationerna i betänkandet också. Svenska socialförsäkringar har en grundsyfte. Det handlar om att skapa trygghet och bra förutsättningar för personer som av olika skäl inte befinner sig i arbete. Syftet runt den ekonomiska familjepolitiken handlar om att barnfamiljer ska ha vi ska jämna ut inkomstklyftorna på olika sätt mellan olika barnfamiljer och de som inte har barn. Men det handlar också om att kunna ge barn en god omsorg i början av barnets liv. Jag kommer röra mig runt 3 områden, bostadsbidrag, föräldraförsäkring och underhållsstöd. När det gäller föräldraförsäkringen så är det som sagt en möjlighet för föräldrar att vara hemma med sitt barn. Det har gjorts några justeringar på det området de senaste åren till det bättre som handlar om att vi koncentrerar mer föräldraförsäkringen till de tidiga barnåren och att man också kan på ett enklare sätt dela dagar med en sambo. Men det behövs ytterligare förbättringar för att kunna få en föräldraförsäkring som möter de olika familjekonstellationerna som finns idag. Det handlar om att man måste kunna få dela föräldradagar med ytterligare vuxna. Vi har idag familjer där det befinner sig många sociala föräldrar runt omkring barnet. Och även de behöver ha en möjlighet att få kunna vara hemma med sitt barn. Men jag vill också se att vi tittar över den jämställdhetsbonus som har funnits tidigare. Att också justera den så att den blir träffa rätt så att vi får ett större delat uttag mellan föräldrar. Men vi behöver också se över då att införa någon form av vab-bonus för att också få ett större fördelat område. Att föräldrarna delar mer att vara hemma med sina barn vid tillfälliga sjukdomar.
Fru talman, jag ser också att man behöver se över möjligheter för företagarna. Att de också måste ha en möjlighet att kunna bedriva en viss verksamhet under tiden man är föräldraledig. För idag så stoppas många av de företagen och det är inte bra varken för barnet eller dess föräldrar. Sen skulle jag vilja se också, vi har gjort justeringar de sista åren också med att du har en viss skillnad om du kommer ny till Sverige, hur stor del av föräldraförsäkringen du kan ta till det. Men jag tror att vi behöver titta ännu en vända på det och se hur kan man kvalificera sig in i våra välfärdssystem. Och det är också med syfte att få fler att arbeta tidigare. Det är bra för hela familjen. När det gäller bostadsbidraget så har det också då självklart så syfte att omfördela kostnaderna så att alla familjer har möjlighet till en bra bostad. Och det fungerar inte jättebra i alla lägen. Det finns delar att jobba med där. Det som jag riktar in mig på i det här betänkandet så handlar det om när föräldrar väljer att inte bo ihop, när man väljer att separera i någon form. Då finns det idag en regel där det handlar om att vid 12 dagar ungefär, då har du inte samma typ av bostadsbidrag om barnet bor mindre än 12 dagar hos den ena. Det är någonting som motarbetar växelvis boende som är väldigt viktigt för barnen med separerade föräldrar. Det innebär i praktiken att vi kan skapa en onödig konflikt mellan separerade föräldrar av ekonomiska skäl. För mig är det viktigt att barnet bor hos mig 12 dagar och inte 10 dagar i månaden. För mig är det viktigt utifrån att få bostadsbidraget. Skapar onödiga konflikter och barnet behöver ju fortfarande bra boendemöjligheter oavsett hur många dagar jag bor hos den ena eller den andra föräldern. Så det är någonting som jag anser att regeringen verkligen borde titta vidare på. Det finns en annan del i bostadsbidraget som också är viktigt att vi kommer i, som regeringen måste ta tag i nu. Det finns en utredning som ska presenteras i mars 2021. Det är väldigt långt bort, men jag hoppas verkligen att den utredningen också kommer ta tag i att du har månadsavstämning på bostadsbidragen. Så att vi inte hamnar i det läget att barnfamiljer, många ensamstående föräldrar som väljer att inte söka bostadsbidrag med risken att få betala tillbaka. Eftersom det idag baseras på årsinkomsten. Får jag då en högre inkomst i slutet av året så vips. Så kan det vara kanske jag inte har rätt till mitt bostadsbidrag och är helt plötsligt återbetalningsskyldig. Det är inte okej. Och det finns lösningar och ja, jag hoppas verkligen att det kommer snart. I samma utredning så finns det också en annan del som kommer att presenteras som hör till området underhållsstöd och underhållsbidrag. Jag tycker det är jättebra att vi har civilrättsligt, att vi där hanterar vilket stöd den ena föräldern ska betala till den andra när man har valt att inte leva ihop. Men det finns också i de fallen det inte går att reglera civilrättsligt så går Försäkringskassan in och stöttar. Och det finns, alltså under 6 månader så gör Försäkringskassan det. Efter 6 månader så försvinner det att Försäkringskassan är inblandad och den person då som är den svagare parten i förhållandet är utsatt för hot och våld eller ekonomiska maktmedel hamnar hela tiden i en fråga fram och tillbaka. Kommer Försäkringskassan finnas kvar eller inte? Här tycker jag verkligen att regeringen ska se över, kan man göra det här på något annat sätt? Inte ta bort det civilrättsliga ansvaret men se över hur hanterar vi 6-månadersregeln? Är det så istället att jag ska välja att inte vara kvar? Istället för att Försäkringskassan drar sig tillbaka. Så att det blir de enskilda individerna som får göra detta. Så med det, fru talman, så tackar jag för ordet. Tack så mycket. Och nästa talare är Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Man vågar nästan inte harkla sig dessa tider. Tack för talman. Och inledningsvis så vill jag yrka bifall till reservation 5 under punkten 1. För talman, om man tror på frihet, om man vill att människor ska vara fria, att forma sina liv som de själva vill, få leva som man vill, ja, då måste man ha jämställdhet. Och då måste man ha barnens perspektiv och då måste man se till att följa med i tiden, i samtiden när samhället utvecklas. Därför att frihet och ofrihet ter sig olika i olika tider och det den politik man måste ha för att få fram mer frihet, för att skapa mer valmöjligheter för människor, för att se till att barn får en bra uppväxt som gör att de kan ta sig an en fri värld på ett bra sätt när de växer upp, för att se till att
skapa jämställdhet, ja, då måste man helt enkelt ha en uppdaterad politik. Och barnfamiljer kan se ut på många olika sätt. Familjer måste ha en möjlighet att kombinera jobb och föräldraskap. Och vi i Liberalerna, fru talman, vi vill se en föräldraförsäkring som ökar just jämställdheten, ger mer valfrihet och uppmuntrar till arbete. En central del av det är att det ska finnas en utbyggd och offentligt finansierad förskola som gör att föräldrar kan kombinera jobb och föräldraskap under barnens uppväxt. En annan hörnsten till detta är rätten till betald föräldraledighet, alltså föräldraförsäkringen. Tillsammans med lagstiftningen såklart då om föräldraförsäkringen. Och vi menar att familjerätten måste utvidgas och moderniseras just för att familjer kan se olika ut. För talman, vi i Liberalerna, vi var det partiet som 1994 införde den första öronmärkta månaden i föräldraförsäkringen, den så kallade pappamånaden. Vi har alltid varit ett parti som har drivit på för mer jämställdhet, och vi var med och drev igenom den andra och den tredje öronmärkta månaden. Och det här har varit jätteviktiga delar av jämställdhetsarbetet. Men, fru talman, tiderna förändras. Inte så att vi kommer inte fortsätta vara för jämställdhetsarbetet. Tvärtom, vi kommer fortsätta att gå i bräschen. 1994, när vi införde den första öronmärkta månaden, ja, då om man gick ut på klubb i Stockholm, då fick man kanske höra Rednecks nya hit Cotton Eye Joe. Och så kanske man kunde ta en cocktail som anspeglade på sex i namnet. 1994 så föddes också Justin Bieber. Det är rätt länge sedan. Nu så finns det knappast några Beliebers kvar. Och oavsett hur många Sex on the Beach man har fått i sig, så låter den här Rednecks-låten knappast särskilt bra. Och precis så där är det ju, att världen har förändrats. Och när världen förändras, och när samhället förändras, och när vi rör oss framåt, blir mer jämställda, vi ser en progression i hur familjer formas och hur friheten för människor ökar, då måste också politiken hänga med. Vi kan inte ha någon Cotton Eye Joe-politik eller någon Sex on the Beach-politik eller någon Justin Bieber-politik längre. Det är helt enkelt förlegat. Istället så måste vi se till att modernisera föräldraförsäkringen. Vi vill se en större översyn av hela systemet, och det behöver göras nu. Vi i Liberalerna vill införa ett system där familjen kan välja en kortare föräldraförsäkring med fullt inkomstskydd upp till taket, eller en lite längre försäkring med lägre ersättning. Ett sådant system finns i Norge. Det är prövat. Det är ett grannland som funkar i stora grad ungefär som Sverige. Och där har det lett till att jämställdheten har ökat. Fler kvinnor har gått tillbaka till jobbet tidigare och tagit en större del varit en större del av arbetsmarknaden, fått bättre pensioner, haft bättre karriärmöjligheter. Man har kommit åt många av de jämställdhetsproblem som finns med dagens utformning av föräldraförsäkringen. Fru talman, barnperspektivet måste vara vägledande, och föräldraförsäkringen bör såklart ge ett inkomstskydd för föräldrarna under den första tiden. Föräldraförsäkringen måste också fortsatt stimulera till just ett jämställt föräldraförskap, och den ska vara flexibel så att vi också ökar valmöjligheterna för människor. Då kan vi faktiskt samtidigt få mer valmöjligheter, större friheter för familjen att utforma sitt eget föräldraskap, och på samma gång då få mer jämställdhet. Vi får slå två flugor i en smäll. Och med de utgångspunkterna och med inspiration från det norska systemet, där föräldrarna kan då välja mellan att få 100% av lönen under 49 veckor eller 80% av lönen under 59 veckor, så bör en ny modell för föräldraförsäkringen utredas. Enligt den ska föräldrarna kunna välja mellan en kortare försäkring och en högre ersättning, eller en längre med en lägre ersättning. Merparten av föräldrapenningdagarna ska kunna användas tills dess att barnet fyllt 2 år. Vidare bör de 90 lägsta nivådagarna slopas. Taket i den tillfälliga föräldrapenningen höjas till 10 prisbasbelopp. Och föräldraförsäkringen bättre anpassas till föräldrar som egenföretagare. För Thomas, som ni hör, så är det en folkpartist som står och talar här. Det är rätt väl uttänkt förslag med mycket detaljer.
Föräldraförsäkringen är till för barnets bästa. Alla barn har rätt att tidigt i livet få en trygg anknytning till sina föräldrar. Därför ska de flesta dagarna i föräldraförsäkringen tas ut de första 2 åren. Medan resten kan användas tills barnet börjar skolan. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Mattias Vepse, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Kammaren ska nu behandla motionsbetänkandet om ekonomisk familjepolitik. Ett politikområde där vi normalt sett hittar stora motsättningar mellan våra partier. Men under rådande omständigheter, under coronapandemin, så blir debatten inte fullt så laddad. Tvärtom så vill jag börja med att lyfta fram de åtgärder som regeringen har vidtagit på det här området och i bred samstämmighet. Det gäller slopat sjukintyg då barnet har varit sjuk i mer än 7 dagar och förberedelserna som pågår och möjligheten till vård av sjuk barn utifall att vi skulle hamna i ett läge där vi blir tvingade att stänga skolor. Sen vill jag yrka bifall till utskottets förslag till beslut och därefter ägna några korta minuter åt att redovisa Socialdemokraternas syn på familjepolitiken. Den generella familjepolitiken med utbyggd barnomsorg, generös föräldraförsäkring, allmänt barnbidrag har tjänat Sverige väl och ökat jämlikheten. Det har bidragit till att framförallt kvinnor men också män inte behöver välja mellan barn eller förvärvsarbete. Vi har lyckats med en pallplats i Europa när det gäller barnafödandet samtidigt som vi ligger i topp sett till kvinnors deltagande på arbetsmarknaden. Det har stimulerat både högre tillväxt och mer jämställdhet. I Sverige finns det drygt 2 miljoner barn som på ett eller annat sätt berörs av den ekonomiska familjepolitiken. För oss socialdemokrater så syftar den till att skapa förutsättningar för att ge goda förutsättningar och uppväxtvillkor till alla barn oavsett vilka föräldrar man har. Men trots att Sverige är ett av världens bästa länder att växa upp i så är det allt för många barn som tvingas växa upp med en klump i magen. Som ständigt bär på en oro för att en ekonomisk katastrof vilar runt hörnet. Som lär sig att frukt är extra lyxigt. Och att om klasskompisen har kalas, då kommer inte jag kunna gå därför att pengarna till presenten räcker inte till. För barn som lever i ekonomisk utsatthet så kan våra trygghetssystem spela en avgörande roll. Därför så var det bra att regeringen exempelvis höjde underhållsstödet, inkomstgränsen i bostadsbidraget och grundnivån i föräldrapenningen under förra mandatperioden. Och precis lika välkommet är det att man utreder flera av de här delarna vidare under den här mandatperioden. Det generella barnbidraget gör också skillnad för landets barnfamiljer. Inte bara, men kanske särskilt för de med lägsta inkomsterna. Många är experterna och utredningarna som har pekat på just barnbidragets förmåga att minska klyftor och att skapa goda förutsättningar för alla barn. Därför var det välbehövligt och välmotiverat att höja barnbidraget 2018, ett bidrag som inte har höjts på 12 år. Fru talman, jag vill också säga några ord om hur familjepolitiken fungerar som en främjare av jämställdhet. Det finns starka belägg för att ett jämställt uttag av föräldraförsäkringen är den enskilt viktigaste reformen för att få ett jämställt samhälle. Inte som ett trollslag, men väl som en motor som leder oss dit. Många par lever tämligen jämställt innan man skaffar barn. Men i samband med familjebildandet så invänds de ojämställda strukturerna. Kvinnor tar ut 70% av föräldradagarna och ännu större i tid räknat. Och även i familjer där kvinnan har större eller högre inkomst än mannen är det vanligast att hon tar ut mest av föräldraledigheten. Vi vet alltså att det inte bara är lön som är avgörande för fördelningen utan det är andra faktorer och normer som spelar in. Därefter så fortsätter kvinnorna att ta huvudansvaret för hem och barn när de börjar arbeta igen. Det skapar stress, det skapar dubbelarbete som alldeles för ofta resulterar i sjukskrivning eller deltidsarbete. Samtidigt så förväntas vi män att arbeta vidare precis som innan vi skaffade barn.
Det här mönstret skapar naturligtvis också förväntningar på kvinnor som samhället och arbetsgivare kalkylerar med, omedvetet eller medvetet. Och det får konsekvenser för lön, för karriär och för pension. Och det var utifrån den här analysen vi reserverade en tredje månad i föräldraförsäkringen till vardera förälder. Och det var därför vi socialdemokrater egentligen ville ta fler steg i den riktningen. Och precis som föregående talare har sagt att när tiderna förändras så måste välfärden hänga med. Vi gick till val på att införa en extra veckas ledighet, en familjevecka per år. Vi ville underlätta för föräldrar som arbetar genom 5 lediga dagar var som de kan ta ut när barnen inte kan vara i skolan på grund av lov, planeringsdagar eller liknande. I ett första steg är vi överens med våra samarbetspartier som står bakom januariavtalet att påbörja reformen med 3 dagar per förälder. Men om detta avser vi att komma tillbaka till vid ett annat tillfälle. Fru talman, just nu är vi inne i en brinnande pandemikris. Det finns annat som för stunden är viktigare att fokusera på. Under den tiden så följer vi restriktionerna. Vi håller våra huvuden kalla, våra hjärtan varma och händerna rena. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Och nästa talare är Mats Berglund, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Den ekonomiska familjepolitikens olika delar, alltså föräldrapenning, tillfällig föräldrapenning, det vill säga vårda barn, VAB, barnbidrag och en hel del annat, har sina rötter många decennier tillbaka. De har till stor del tillkommit i en tid då jämställdhet inte var norm. Men samtidigt har de varit viktiga i det jämställdhetsarbete som har präglat Sverige under många decennier. Familjepolitiken vilar på idén om den svenska välfärdsstaten. En idé som har gynnat Sverige under många decennier. Och det arvet det ska vi vårda. Och vi ska göra det så att dagens familjepolitik möter dagens familjekonstellationer. Och de kan ju se lite annorlunda ut nu än förr. Och med en större variation. Det vi måste göra, det handlar om bland annat då om att skapa en mer jämställd familjepolitik där männen tar ett större ansvar och som ger incitament för kvinnor som grupp att ta ytterligare kliv på arbetsmarknaden. Det är naturligtvis en helt orimlig situation att kvinnor tjänar mindre än män. Omsorgen om barn är en viktig nyckel för att komma till rätta med det. Vi behöver få ett tidigare uttag av föräldraledigheten så att fler dagar tas ut när barnen är små, men som ändå är flexibelt att använda för barn i lite äldre åldrar. Föräldraförsäkringen ska självklart utgå från barnens behov. Ett barn ska ha rätt till sina föräldrar, till alla sina föräldrar, även om de är fler än 2. Miljöpartiet vill därför se en tredelad föräldraförsäkring där vardera föräldern får varsin tredjedel. Den sista tredjedelen kan fördelas mellan föräldrarna eller till andra vuxna som står barnet nära. Vi har en färdig utredning liggande sedan några år tillbaka. Den innehåller flera bra förslag, bland annat en tredelning då i föräldraförsäkringen. Nu finns tyvärr inte stöd i riksdagen för att genomföra det här, men Miljöpartiets linje är i alla fall glasklar. Låt oss genomföra de här förslagen för att möta dagens familjekonstellationer och för ett mer jämställt samhälle. I många familjer så är det då fler än 2 vuxna som tar föräldraansvaret. Och därför bör också föräldrabalken förändras så att fler än 2 vuxna som tar föräldraansvar kan erkännas också juridiskt som förälder. Familjer ser nämligen ut på många olika sätt. Vi behöver en föräldraförsäkring som möter den verkligheten. Vi behöver flexibilitet i försäkringssystemet. Vi behöver en könsneutral föräldrabalk. Så får vi en familjepolitik i tiden. Fru talman, låt mig också säga något om barnbidraget. Det allmänna barnbidraget som infördes 1948, det ges till alla utan prövning. Och det har varit och är väldigt framgångsrikt. Det förekommer i debatten en hel del förslag om begränsningar och prövningar. Alla sådana begränsningar är dåliga. Barnbidraget är starkt just genom det generella. Det generella eller allmänna barnbidraget har sedan starten varit en tydlig markering att samhället har ett ansvar för barn.
Det ger föräldrarna möjlighet att använda pengarna som de uppfattar bäst. Det finns ingen risk för stigma eller negativa utestängningseffekter. Bidraget är kostnadseffektivt eftersom det har väldigt låga administrativa kostnader just genom att ingen behovsprövning behöver göras. Och det ska vi inte ändra på. Och med det, fru talman, så yrkar jag bifall till betänkandet. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Hans Eklind, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, familjen, det är samhällets viktigaste gemenskap. Trygga familjer är grunden för att skapa ett tryggt samhälle. Och för oss kristdemokrater är barnens bästa utgångspunkten i alla familjepolitiska frågor. Och varje familj och deras förutsättningar är därtill helt unika. Den ekonomiska familjepolitiken måste därför sätta människan i centrum. Inte utgå från vad som är bäst ur ett systemperspektiv. För att kunna stödja alla familjer så måste politiken tillåta ett stort mått av flexibilitet och valfrihet. Fru talman, vi kristdemokrater utgår ifrån att det är föräldrarna själva som hemma vid sitt köksbord bättre kan bestämma vad som är bäst för deras familj, inte vi politiker i Sveriges riksdag. Drygt 3 av 4 föräldrar håller med oss. Vi vill ha en helt fri föräldraförsäkring utan kvotering. Det är viktigt eftersom bland annat inte alla föräldrar har möjlighet att utnyttja de dagar som inte kan eller får överlåtas till den andra föräldern, hur gärna de än skulle vilja. Exempelvis de som driver företag. Kvoteringen riskerar ju därför att leda till att föräldrapar tvingas lämna sina barn till barnomsorg tidigare än vad de hade själva önskat. Vi vill dessutom att föräldrapenningarna ska kunna överlåtas till en närstående som inte lever i samma hushåll, exempelvis far- och morföräldrar eller ett äldre syskon. Fru talman, vi står självklart bakom samtliga reservationer i det här aktuella betänkandet, men jag skulle vilja avslutningsvis yrka bifall till vår reservation 21 under punkt 7. Från och med den 1 januari 2019 finns det 2 nya förmåner inom socialförsäkringen, omvårdnadsbidrag och merkostnadsersättning. De kommer successivt att ersätta de tidigare förmånerna som kallas vårdbidrag och handikappersättning. Tack vare dessa förmåner kan en förälder gå ner i arbetstid och ge omvårdnad och tillsyn till ett barn med funktionsnedsättning eller få ersättning för merkostnader som är kopplade till denna nedsättning. Dessvärre så har ju Försäkringskassans långa handläggningstider medfört att det blivit ett långt glapp i utbetalningen i övergången till de nya förmånerna. Inte sällan 10-12 månader. Även om nu ett beviljat omvårdnadsbidrag kommer att betalas ut retroaktivt så är de här långa handläggningstiderna mycket problematiska. De drabbade familjerna har ofta svårt ekonomiskt att sakna de buffertar som krävs för att klara en längre period utan dessa förmåner. Fru talman, vi kristdemokrater välkomnar därför att regeringen nyligen lagt ett förslag på lagändringar som kommer att motverka att enskilda som tidigare har beviljats vårdbidrag hamnar i en situation där de på grund av en utdragen handläggning inte får någon ersättning trots att de egentligen är berättigade till detta. Det är orimligt att enskilda personer drabbas på detta sätt av myndighetens långa handläggningstider. Vi kristdemokrater menar därför att det utöver denna akuta lagändring behöver tas fram generella riktlinjer och rutiner för att säkerställa att en enskild person inte drabbas ekonomiskt när bidrag byter utformning. Oavsett om det är på grund av att ersättningsförmånen byter utformning som i fallet med vårdbidraget eller om den enskilde behöver byta förmån på grund av kvalificeringsregler som exempelvis ålder. Tack. Tack så mycket. Och det finns inga fler anmälda talare på socialförsäkringsutskottets betänkande 18, ekonomisk familjepolitik. Är debatten därmed avslutad? Svaret är